Sanhara. Quand on devait hopper upp så kan jag knuffa det lite. Om du sätter upp tassarna här. Nu kan jag visa. Om du sätter upp tassarna här på det här sättet, då kan jag komma och knuffa bakifrån så du kan komma upp. Men om vi inte gör det, då kommer du inte komma upp. Om inte, vi bygger en trappa åt dig. Det kan vi fan göra. Kolla här. Här har du ett. Kokos, kolla. Kolla. Ett trappsteg. Du kan hoppa upp där och då kan du... Titta om du kan klättra upp. Finns det något mer vi kan bygga trapp av? Ja, titta den här kanske. Titta. Där, om du hoppar upp här. Här, kom. Kom, kokos. Kom, här kan du hoppa upp. Du vill ju inte förstå, eller? Kom, här. Titta. Här, kokos. Om jag visar. Titta, kolla nu då. Titta. Det här är den vägen som vi kan gå upp hit. Om du också visar. Vi går bara varv på varv tills han bara hänger med. Kolla. Här. Ska du följa med? Det är helt normalt. Om man vill komma upp i sängen så bara går man här. Riktigt bra. Kom där. Kom kokos. Här. Kolla. Yes! Snyggt. Bra. Nu är du hemma. Det såg ju onödigt att vara med den där alltså. Ja, fast vi gjorde jobbet.